Hej och välkommen till sidan 157 i boken Matematik 2a. Jag börjar med uppgiften 4073a. Då har jag tallinjen, sen har jag till vänster gräns där gränsen är 0. Och för att underlätta för mig så skriver jag hela tiden x här i mitten. Och sen skriver jag de här x större än och mindre än. Hela tiden mindre än ska vara till höger och större än vara till vänster. Alltid så gör jag. Och så tittar jag på mindre än, vad finns det här? Finns inte någon gräns, då suddar jag det här. Större än finns gräns, ja, och det är en sådan cirkel. När jag ser en sån cirkel då likhetstecken måste vara med också. Och sen skriver jag det som finns här. Så x ska vara större eller lika med 0. Slut. B. Igen här. Jag har x. Skriver jag här och skriver jag de här två. Och här, eftersom det är öppet på den här sidan, så suddar jag den där. Och titta här. Jag har 4. Och 4, det här är en rund cirkel som är inte, det är ofylld. Då skriver jag inte likhetstecken, behövs inte. 4 är inte med helt enkelt. Då skriver jag bara 4 här. X är mindre än 4. Det räcker att x är mindre än 4. Så uppfyller kraven. Och här, x här, skriver jag mina 2. Så när jag ser att både 3 och 1 är med, då lika med också. Och här är 3, här är 1. X är större än 1 eller lika med 1, mindre än 3 eller lika med 3. Slut. Här igen, x skriver jag och skriver jag mina 2. Jag ser att till höger har jag lika med också. Till vänster har jag inte. Då skriver jag bara minus 2 här och 4 här. E, samma sak. Jag ser att här är öppet, då suddar jag bort den där. Jag behåller bara det som är till höger och lika med också. Och talet 5. X är mindre eller lika med 5. Här x var större än minus 2, mindre eller lika med 4. Här har jag x igen. Och sen skriver jag mina 2 tecken. Eftersom båda är lika med också, så gör jag så här och skriver 4 här och 0 här. Slut. Igen x. Så 9 är inte med, 5 är inte med. Så jag bara skriver 9 här och 5 här. Inte någon likhetstecken alls. Så x är mindre än 9, större än 5. Så x kan vara de här och andra tal som är inte heltal. Mellan 5 och 6 och mellan 6 och 7. Ja. Den här frågan. X igen här, skriver mina 2 tecken. Till höger har jag den här symbolen, då skriver jag lika med också och minus 3. Till vänster har jag minus 7 ska inte vara med, då skriver jag bara minus 7. Så x ska vara större än minus 7, mindre eller lika med minus 3 igen här. Så.
Och eftersom båda de här symbolerna är likhetstecken också, så. Och 2 skriver jag här, -2 skriver jag här. Sen den här, x igen. 0 här, -3 här. Slut. Ha det så bra.